lottan och det innebär att Håkan Lukasen kommer att börja springa här på ett ordning på stoppen. Och så är det Håkan. Bra Håkan. Nu har vi Fredrik. Och så har vi Fredrik här då, ett omåk. Så var Annelies andra åk här. Det ser ut att gå väldigt fint där. Så Håkan Johansson, andra åket, ser inte så bra ut. Han åkte ur där. Nästa startande är Fredrik Näslund. Kommer Fredrik. Här kommer Peters andra. Thank you.
Anneli. Så Fredrik här. Oj, han... Peter. Nej, Peter. Aj, aj, aj. Gjorde han illas i armen. Anneli Sönngren, det blå bana där. Kommer Fredrik i andra åket. Och där är sidorna igång, alltså blåbana, Kiruna, Fredrikson, Möte, Fredrik Näckström, Jäkken från Norge. Ja, här kom. Kommer Peter. Och här har vi killarna igång här. Eller från Peter i banan, Möten i blåbana. Och här så byter de Fredrik Näckström, Fredrik Näckström, Fredrik Näckström, Fredrik. Och den ska då gå som matchen nummer 25. Och där har vi Anneli Sönngren, Norby, Rödbana. Och hon möter Jenny Arvidsson, Fise och i blåbana. Och här är det helt jämnt över hoppet. Blåbana, man möter till blåbana. Och det är den sista kvartsfinalen i den här gruppen. Och där ser vi tjejerna dit upp och där kör blåbana ur. Det innebär att Maria Hemström från Sundsvall har en ledning på 45 hundradelar. Röda banan hade 1 hundradelar till godo från första åket. Och där kommer tjejerna dit över första. Och så har de sista. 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 Och så har de sista.